jag gör det är att man drar full gas och så heter det, ja, står man så hoppar man. För att din mor och far ska bli riktigt oroliga här nu, vad skulle du vilja göra som du inte kanske får än? En bakåtvolt. När får du göra det, tror du? När skotern går snabbare eller så köper vi bara en ny. Då tänkte jag bara att ja, det här kommer att gå bra. Spela som ingen roll vad som händer om jag frontar eller vad det är. Då vet jag att det går i alla fall. Det började som ett skämt och så slutade det så här. Nej, kör in bland några gånger. The blood rains from the sky. I sold a million lies and I'll never cry. I rule the demons of fire. Next time, I'm gonna nail it.